11.14 i matte 3b eller 11.07 i matte 3c. Ja, naturligtvis 11.14 också matte 3b svux. Vad ser den? Så här har ni i er bok en figur. Förenkla summan av uttrycken i kolumnen i mitten. Så vi ska förenkla den här. Så 3a. Så 2a. Subtraherar med 4. Oj. Subtraherar med 4. Sen har vi den där. 3 multiplicerar med b, så vi har därmed 3b. Sen 3 subtraherar med negativ a, vi har negativ 3a. Sen vi har 6 multiplicerar med a, så har vi 6a. Vi har 6 multiplicerar med b, vi har negativ 6b. Sen vi har 6 multiplicerar med 1, vi har positiv 6. Samlar vi alla. B först, a ser vi. Den, den och den. Så blir det 2a. Och 6a det är 8. Och sen vi har negativ 3a. Så har vi 5a. Sen den nästa. Så har vi b. Den och den. Så vi har negativ 3b. Och sen vi har negativ 6. Negativ 4 och positiv 6. Så vi har positiv 2. Skulle lösa också b. Vad säger b? Diagonalerna i figuren har samma summa som kolumnen i mitten. Vad ska stå i a och b? Som vi har sagt nu, det är a plus b av den här plus den här. Så a plus den där plus den där. Så vi skriver typ b. Så har vi a. Och därmed den som är i mitten. Det här är vår mitten ju. Så det är 3b. Och där är subtraherar med. Subtraherar med 3a. Och sen adderar med b minus a är lika med 5a. Minus 3b plus 2. De skulle vara lika. Vad har vi nu då? Så har vi. Om vi adderar allihopa, subtraherar med 3b, adderar med 3a, subtraherar med b igen, adderar med a. Så har vi, som ni ser här, det är 4b, så om vi subtraherar 4b här också. Och a, adderar med 3a, nej, 4a blev det här och där. Adderar vi det. Och sen inget mer. Så har vi a är lika med 9a. Så tar jag med 7b, adderar med 2. Så a skulle stå sådär. Gör likadana med b. Adderar med den i mitten igen. Där har vi. Den i mitten. Så vi har också 3b. Subtraherar med 3a. Så. Sen vi har adderar med a. Subtraherar med b. Är lika med 5a. Minus 3b. Adderar med 2. Okej. Så har vi b. Kanske vi måste förenkla först. Adderar med 2b. Subtraherar med 2a. Ja, den här blir 2a, negativ 2a, är lika med 5a, där är 3b, är där med 2. Så om vi subtraherar 2b nu då, och adderar 2a, så vi har 2a, adderar det, minus 2b, inget mer. Jag glömde säga att den här är 0.
Den där är noll, den där är noll, den där är noll, den där är noll. Så är samma här. Den är noll, den är noll. Så har vi bara b kvar. Så är det 7a. Så tar jag med 5b. Jag börjar med